Har jag något mellan tänderna eller något? Nej. Nej, okej. Okay. Jag heter Tilde Haremst och jag är arkitektstudent från Lunds universitet. Jag blev väl omhändertagen när jag kom hit och det var väldigt tryggt för att vi var en stor grupp med nya praktikanter som startade tillsammans. Men jag tycker det är så fint att den här platsen som vi sitter i nu, till exempel hjärtat av kontoret, att det är den kreativa miljön och att det är, där har man också kontakt med hela kontoret och man har uppsyn till vad som händer på andra våningen och vad som händer här på tredje våningen. Så det tycker jag är super nice.